Får jag få en? Jag vet inte. Jag måste gå till mig själv. Fattful jag kan bli. Jag kan inte lyfta åt här. Jag ska gå till mig själv. Så? Alltså jag dräger in mig shit. Vilket håll skulle det vara? Här det. Alltså är det ingen som har shit?